12 Jänkemi i Solkyn, Stig H. Johansson. Och det är cirka 100 meter kvar till start. De är iväg till ledningen nummer 3 Francis Drew. 3 Francis Drew leder med 4 Bow Spirit på utsidan i tredje spår, nummer 6 Dexter Sund i vida spår, sen också nummer 8 Pintado. Vi har där i vida spår även 5 Laser Tilly. De kommer här i utgången av den första svängen. 3 Francis Drew har hård press utav nummer 4 Bow Spirit där framme. Ner bakom tätduon kryper då nummer 6 Dexter Sund. De kommer här upp mot 500 meter. 3 Francis Drew leder och öppnar halvvarvet på 1.12,5. Det har varit galopp för 9 Liberty Tilly. 3 Francis Drew med 4 Bow Spirit på utsidan. 1 Delexius är i rygg på ledaren. Där utvändigt 6 Dexter Sund. Tredje invändigt tar nummer 10 Little Delvin. Därefter följer i andra spår nummer 5 Laser till i andra spår, sedan nummer 2 Leroy Broline. Fjärde invändigt tar nummer 12 Yankee Me. På innerspår sen 7 Silver Bowl följd av 8 Pintado. Längre ner 9 Liberty Tilly, så avslutar nummer 11 Not So Bad. Men det är nummer 3 Francis Drew som alltjämt leder. Nu är de uppe strax vid 1000 meter. Inledningsvarvet travas på 1.19. 3 Francis Drew leder med 4 Bow Spirit på utsidan. I rygg på ledaren där har vi nummer 1 Delexius. I andra utvändigt sitter nummer 6 Dexter Sund. Följt på innerspåret av 10 Little Delvin. Tredje utvändigt där har vi nummer 5 Laser Tilly. Följt i andra spåret av nummer 2 Leroy Broline. Där invändigt i fjärde par hittar vi nummer 12 Yankee Me. På innerspår sen 7 Silver Bowl. Längre ner i andra spår 8 Pintado. Där bakom har vi även 9 Liberty Tilly och 11 Not So Bad. Dryga 1100 meter till mål i svensk travkriterium 1989. Ifrån kön attackerar då i spåren 8 Pintado, får svaret av 5 Laser Tilly. De går ut här då på slutrundan. 3 Francis Drew har ledningen. 4 Bow Spirit är på utsidan och pressar. Vi har sedan i andra spår nummer 6 Dexter Sund. I ryck på ledaren nummer 1 Delexius. I tredje spår sen nummer 5 Laser Tilly. Följs där i spåren av nummer 8 Pintado. I spåren sedan också nummer 11 Not So Bad. Kriteriefältet är väl samlat när de här är ute på den sista bortre långsidan med nummer 3 Francis Drew i ledningen. Kommer de upp till 2000 meter på kilometer, tiden är 19,5. Nummer 3 Francis Drew har 4 Bow Spirit på utsidan. I tredje spår där har vi nummer 5 Laser Tilly. Där bakom sen då i tredje spår även nummer 8 Pintado, följd i spåren utav nummer 11 Not So Bad. De har dryga 300 meter kvar till mål. 3 Francis Drew leder alltjämt när det här är dags för upplopp i kriteriet 1989. Nummer 3 Francis Drew försöker rycka undan. Följs av 4 Bow Spirit, därefter 6 Dexter Sund. Längre ut 5 Laser Tilly. 3 Francis Drew så närmar sig 4 Bow Spirit, så kommer mycket snabbt nummer 11 Not So Bad. 3 Francis Drew, 4 Bow Spirit, så kommer nummer 11 Not So Bad. Och det är hårt in mot mål, det är hårt!